jag såg i mitt i Botkyrka att Emma och Leila hade gjort en artikel om arbetet till salu. Jag hade inte fattat så mycket om projektet innan. Jag tänkte att det redan var klart, så jag tänkte varför ska man klaga? Men när jag läste mig och förstod mer så tyckte jag det här med folkomröstningen var en viktig grej att visa att vi har röster och inte kommer att bli överkörd. Hur har det gått med namninsamlingen hittills? Det har gått super. Alltså, det är enkelt, folk har läst och folk är medvetna. De inser att det kan hända dem också. Det handlar inte alltid om att de är för eller mot försäljningen, utan mer om den här folkomröstningen, att vi har röster och vi talar om oss när den hindrar oss. Kan du berätta om vad vi gör här idag? Mm. Vi står här på tunnelbanan i Alby och ska samla in namnunderskrifter för att vi vill göra en folkomröstning om utförsäljningen av Albyhöjden. Och hur har det gått hittills? Det har gått jättebra hittills faktiskt. Vi har över 500 namnunderskrifter. Så vi behöver 5500 till bara.